Hej på er! På den senaste tiden har det varit väldigt mycket frågor om mitt hår, hur jag stylar det, vilka produkter jag använder och så vidare och så vidare, och folk vill liksom ha en video på det. Så jag tänkte liksom att det kan jag absolut göra. Och i beskrivningen så länkar jag till alla produkter jag pratar om och sådär, så att ni kan hitta dem enkelt. Vi kan börja med att prata om vad för typ av hår jag har. När jag var liten så hade jag jättetunt hår. Det var liksom inte mycket för världen. Men nu däremot så har jag väldigt tjockt hår. Och jag har naturligt fluffigt hår. Och jag har inte svårigheter att få det fluffigt. Och det är ju en av de frågorna. Liksom, hur får du så mycket volym i ditt hår? Och det är ju just det att jag har naturligt tjockt och fluffigt hår. Men sen visst så finns det ju knep som gör att håret blir ännu fluffigare, och det ska jag visa för er idag. Och sen ser det så att mitt hår har automatiskt typ textur i sig. Vissa har ju så att håret är så här platt, det är inte mycket textur i det, det är väldigt lent. Jag tror verkligen att mina tips kan hjälpa er, och jag har en produkt som jag tror verkligen kommer hjälpa till det typ av hår. Men nu har inte jag sånt hår, men jag vet att, ja, jag tror att ni kan få lite tips av den här videon. Men som sagt, jag har tjockt, fluffigt hår med textur. Så att för mig är det inte svårt att få det fluffigt och volymiskt liksom, för det har jag automatiskt. Och sen så använder jag knep för att få lite extra fluff liksom så. Och sen så får jag otroligt mycket frågor om min hårfärg, vilken färg jag använder. Men grejen är att jag går till en frisör och jag slingar håret, alltså inte helfärgat, utan jag slingar håret. Och sen så är det inte så att jag har någon speciell färg, att den heter någonting. Jag har ju gått dit och liksom successivt har jag gjort liksom håret ljusare till det där idag. Och sen nu har jag liksom stoppat lite det där att jag inte vill gå ännu ljusare, för att nu är mitt hår redan väldigt ljust. Och jag vill inte gå ljusare, för att på sommaren så solbleks mitt hår, så då vill inte jag gå ännu ljusare när det kommer bli ljusare i sommar liksom. Men däremot så går jag och bleker ut växten då. För att det här är ju inte min naturliga hårfärg, utan jag är ju mörkblond. Så att som ni ser så är det ju lite mörkt här, för att det är min naturliga hårfärg så. Och sen så är det så att där jag bor, våran tomt eller man ska säga, vårt hus, har egen brunn. Och när man har egen brunn så brukar håret bli gult av någonting som är i vattnet. Så att för att inte mitt hår ska bli för gult så använder jag silverschampo. Och jag ska visa sen vilket silverschampo jag använder. Det som händer nu är att jag ska ta och duscha. Så att ni ska ju få följa med på hur jag stylar mitt hår. Jag ska inte bara sitta här och prata, utan jag ska även ta och visa er, för det tycker jag är lite roligare. Så att ni får se det in action, hur jag stylar, hur jag tänker och allt sånt där. Okej, nu har jag tvättat mitt hår. Och en fråga som jag får, det är ifall jag använder något speciellt shampoo. Alltså just nu så använder inte jag något så speciellt shampoo som hänger ihop med det här att få volym i håret. Så tyvärr, jag kan inte tipsa om något shampoo för att jag inte använder något speciellt. Men däremot så är jag väldigt sugen på att köpa ett bra shampoo. Jag tror att min frisör använder Kevin Murphy, och jag är alltid väldigt nöjd med hur de har tvättat håret när jag varit där. Så att jag är sugen på att köpa ett shampoo därifrån. Och de har ju shampoon och produkter för volymiskt hår. Jag ska även visa er en produkt som har med volym att göra, som är från Kevin Murphy. Och jag är väldigt nöjd med den. Så därför tror jag att shampoona kommer vara galanta. Och de är ju liksom, alltså, riktigt bra shampoon. Jag tror ju verkligen att köper man ett bra shampoo så kommer det att göra skillnad. För det är väldigt stor skillnad på shampoon som man hittar på ICA för 20 spänn versus ett rejält bra shampoo. Jag förstår ju ändå så här att det kan vara rätt keft och typ segt att, alltså så här, att lägga pengar på ett dyrare shampoo. Men jag tror ändå att det är värt det. Ifall det är så att man har problem med att få volym, då är det ju galant liksom att köpa in ett bättre shampoo från ett bättre märke, som exempelvis Kevin Murphy. Jag är ju sugen på att köpa ett bra så här frisörshampoo liksom. Men sen så är det så att på mig så är inte det en jättestor grej vilket shampoo jag använder, för att jag har volymiskt hår i alla fall. Men är det så att man inte har volymiskt hår så tror jag ändå att det kan gynna en. Men jag är också på den sidan som aldrig pallat lägga pengar på ett shampoo så. Men nu har jag blivit lite sugen på det, att jag gärna vill göra det. Något jag får väldigt mycket frågor om är ju silvershampoo. Jag vet ärligt talat inte om det är någon skillnad på purple shampoo och silvershampoo. Men det jag vet i alla fall, det är att det silvershampoot jag använder har en blå bas som motverkar gula toner. Den är då från Eleven. Jag länkar som sagt alla produkterna i beskrivningen. Och den här kan man hitta då på Lyko för 199 kronor för 300 ml. Jag har testat olika, men det här är min favorit. Den är väldigt dryg, man behöver inte mycket, den löddrar väldigt bra och det kommer i hela håret utan att man behöver ta hur mycket som helst. På mig så blir det inte att den går över till rosa toner, vilket vissa silvershampoon kan göra. Men jag kan inte försäkra någon att det inte kommer hända, för att det kan hända. Jag använder det nu när jag duschade,
Och eftersom att mitt hår är så ljus just nu, så jag lägger i det och sen sköljer jag ur det på en gång. Bara för att få en liten uppfräschning, men att det inte ska bli för mycket. För att det är ju så också att jag gillar ju att håret ska vara kallt. Men om man har i silverschampot för länge och det går över mer till grått, alltså liksom att alla gula toner är borta, då blir typ håret mörkare. För att jag vill ändå ha kvar det här ljusa blonda. Så därför vill jag ändå ha kvar lite gult guldigt, men inte för mycket. Jag vill inte ha gult hår, men ändå att det är fortfarande några sådana toner för att det ska vara den här ljusa blonda färgen. För att som sagt, om man gör håret för kallt och grått, så blir håret mörkare. Det ser mörkare ut. Och de här testar inte på djur, så det tycker jag är jättebra. Så den här rekommenderar jag. Och sen efter det så gillar jag att lägga lite produkter för att mjuka upp håret. Liksom oljer, leave-in conditioners. Jag tycker det är väldigt nice. Så att en leave-in conditioners, eller leave-in cream som jag använder, den är från Amika. De här testar inte heller på djur. Jag har haft väldigt många produkter från dem. Shampoon, torrshampoon, balsam, leave-in creams, olja. Deras värmeskydd tyckte jag var väldigt bra. Jag har inget speciellt värmeskydd att tipsa er, för att jag har inget speciellt. Men jag kommer gå till någon av de här märkena som jag pratar om i denna videon och köpa mig ett värmeskydd. Alltså det är liksom en vit kräm så här. Jag tar lite, liksom går igenom håret. Det liksom mjukar upp håret. Det står att den hydrates, smooths, hur man nu säger det, and defines for all hair types. Jag tycker den här är väldigt bra. Sen går jag in med en hårolja. Och den som jag använder nu är från Lansa. Om det heter så. Jag länkar bara till Lyko, det är inget samarbete, men det är där jag handlar mina hårprodukter. Och där kostar den 379 för 100 ml. Men jag kan även tipsa om Moroccan Oil, deras oil treatment. Den är också väldigt, väldigt bra, och på Lyko, de har faktiskt en kampanj på den just nu, så den kostar 349 för 100 ml istället för 459. Jag börjar i topparna. Så. Och sen så går jag igenom hela håret. Vissa hårtyper kan ju typ bli oljiga och fettiga när man lägger i olja, men det blir inte på mig. Jag kan lägga i väldigt mycket olja utan att det sker. Och Lansa är jag rätt säker på är cruelty free också. Jag kollade upp det, och de har väl blivit det nu 2019 tror jag, eller något sånt där. De är cruelty free i alla fall, vad jag har sett. Så det är toppen. Sen så har vi en produkt från Living Proof som jag tycker är nice. Detta är en 5-in-1 styling treatment. Och det står att den smooths, alltså det är svårt att säga det ordet, volumizes, conditions, strengthens och polishes. Så detta ska man lägga på blött hår. Jag tycker att den här är lite snarlik den här från Amika. Detta är ju mest liksom, alltså mjukare. Det är typ som en conditioner, fast man lämnar det bara i håret och inte sköljer ut. Men sen är den ändå har lite styling i sig. Och jag tycker att den är väldigt nice. Så den använder jag. Och jag brukar inte alltid använda alla produkterna tillsammans, utan det kan vara lite vad jag känner för den dagen. Men jag tycker att det är nice i fall att lägga den i hårbotten. Nu har jag hur mycket produkter som helst här. Men det känns inte som att man brukar ge så mycket uppmärksamhet till hårbotten. Och det är ändå där liksom håret växer, ni förstår. Och just att den ger volym är ju bra då att lägga det i hårbotten. Detta är 118 ml. Och på Lyko kostar den, de har en kampanj, den kostar 207 kronor nu. Innan kostar den 259 kronor. Jag tycker också att alla produkterna jag använder är väldigt, väldigt dryga. Living Proof är också cruelty free, så det är toppen. Det står faktiskt här att denna är under kategorin värmeskydd. Men då så. Då har jag ett värmeskydd. Och sen den sista produkten jag ska visa är från Kevin Murphy. Och detta är deras anti-gravity oil-free volumizer. Ser ut så här. Detta är en liten äldre förpackning. Den är rosa nu. Den här är gul som ni ser. Men jag har 150 ml. Och på Lyko kostar den då 269 kronor. Den här är guld om det är så att man har väldigt platt, väldigt lent hår. För att det den här gör, det är att den gör verkligen att man får textur i håret. Så att när man liksom gör så här, när det är torrt, då verkligen blir det liksom så här fluffigt, eller man ska säga. Det är textur i det, så att det inte är helt så här platt och superlent, ni förstår. Jag brukar inte använda den här supermycket, för att jag har redan väldigt volymiskt hår. Men jag kan ju absolut lägga i lite. Och Kevin Murphy, de är ju cruelty free som sagt. Ett annat märke jag kan tipsa om, det är Maria Nila. De är också cruelty free. Jag har haft shampoo och balsam från dem tidigare, som jag har varit väldigt nöjd med. Så att det är också ett väldigt bra märke. Alltså jag vet att det inte är jättebra att borsta blött hår. Men jag använder en skonsam borste.
och jag är försiktig och mitt hår klarar av det. Alltså jag har väldigt starkt hår, så att på mig funkar det, på andra kanske det inte är att rekommendera. Men ja, man får avgöra själv. Och grejen är, eftersom att jag har så tjockt hår så tar det evigheter för det att torka. Det tar flera timmar. Så att för att underlätta för mig själv så brukar jag ta och föna det. Fönat mitt hår väldigt olika på olika sätt. Nu har jag gått över till ett nytt sätt att föna mitt hår. Och på det sättet så får man ännu mer volym. Och i allmänhet tycker jag att om man fönar håret så får man mer volym i håret än att man bara låter det själv torka. Jag vet att Ida Karlsson har tipsat om det sättet att föna håret på. Jag använder mig av den här fönen. Den är från Remington. Det är en fön. Jag vet inte vilken fön man ska använda. Det här använder jag i alla fall. Tidigare har jag gjort så att jag delat upp håret och liksom gjort så här och fönat det. Men det har jag gett upp på för det tar fett lång tid och palla. Utan det jag gör nu, det är bara att man slänger håret så här och ser till att man drar ut det. Och sen så ska man helt enkelt ta och föna det så här. För att grejen är ju att fönar man håret uppåt, eller vad man ska säga, så blir det ju liksom volym i hårbotten. Låter jag mitt hår själv torka så blir det volymiskt. Men grejen är att det tar flera timmar för mitt hår att torka. Så att det här är ett snabbt sätt. Man får lite mer volym. Det blir liksom bara bra. Så nu kör vi. Ja, ni ser ju. Volym var det. Om något. Nu så ska jag styla håret med ett värmeverktyg. Och tidigare har jag använt både locktång och plattång när jag har stylat det. Men nu har jag bara gått över till plattång. För enkelhetens skull pallar liksom att ha två verktyg. Och något jag får då extremt mycket frågor om, det är ju då min lugg. Eller alltså jag har ju inte lugg, men det blir ju, alltså fjongarna här. Jag har det här naturligt, vilket är väldigt käckt för mig då. Så då kan jag bara förstärka det lite med plattången. Så att jag har ju lite fusk då. Och folk undrar liksom så här: hur håller du ditt hår så spikrakt hela dagen? Och det har ju med plattången att göra. För grejen är att under hela min uppväxt har jag använt billiga plattångar för typ 300 spänn, 200-300 spänn. Och de är bara inte bra. Det håller sig liksom inte platt. Medans när jag sen investerade i en bra plattång så har jag aldrig haft det problemet igen. Utan mitt hår håller sig spikrakt. Och jag har varit den som håret bara har fjongat upp sig efter bara typ 10 minuter som att man, efter att man har plattat håret med en sån plattång. Men aldrig att jag har det problemet längre. Detta är som sagt från GHD. Jag länkar den i beskrivningen. Och jag har ju en sån som är lite bredare. Jag ska inte visa hur jag plattar håret i den här videon, utan jag ska visa er den typiska frisören jag har med fjongarna och lite så. Det jag gör är att jag liksom delar upp håret. Och sen så tar jag och använder en sån här kam för att det ska bli helt rakt. Och då gör jag bara så här och sen så tar jag plattången och så. Går man in och plattar håret när det bara är så här, då blir det inte helt platt. Utan man ska använda en kam för att den liksom sträcker ut hela håret när man plattar. Så det kommer bli jättesnyggt. Så det är så jag gör. Alltså det här kostar ju 1,8. Och jag vet, det är inte kul att lägga pengar på. Det tyckte inte jag heller. Men oj vad jag har varit nöjd efter det. Alltså det är nog något av det bästa beslutet jag gjort i hårväg. Eller hårproduktsväg. Verktygsväg eller vad man ska säga. Efter att jag har fönat håret så blir det lite märkligt här. Så att då brukar jag gå in och bara platta till det lite. Det har liksom torkat lite märkligt. Till luggen. Då gör man så här, hörni. Man tar den delen man vill fjonga till. Man tar plattången. Och sen så tar man och viker den bakåt. Och gör en lock. And boom. Man får liksom gå in och fixa och trixa tills man är helt nöjd. Som sagt, man tar plattången nära hårbotten och sen viker man bak den. Där har vi den. Så den här blir ju snyggare än den här. Man får liksom fixa och trixa. Det blir inte alltid jättebra alla gånger. Men man får hålla tummarna helt enkelt. Så det var ju busenkelt. Nu till fjongarna. Då tar man bara plattången och fjongar till. Det är inte svårare än så. Jag tycker att det blir en mer helhet när man tar och fjongar. Och grejen är ju att ja, vissa brukar ju fjonga inåt. Men jag tycker att det är snyggare att fjonga utåt alltså. Nej men ni ser ju liksom. Så enkelt var ju det. Sen så får jag fråga om så här, för mitt hår blir fett snabbt. Och alltså det blir väl fett. Men inte så snabbt. Men det jag använder är ju torrschampo. Detta är från Batiste. Original. Det är den jag tycker om bäst.
Den är vegansk. Och no tested on animals. Perfekt. Och det man kan göra, detta knepet såg jag faktiskt på Ida Karlssons video på hur hon ställer sitt hår. Och det är att man direkt efter att man har tvättat sitt hår och torkat det, att man då lägger i torrschampo. Det är väldigt smart, för att då är ju håret så rent. Och det är liksom inga såna fetter. Vad är det här? Det är liksom inga såna fetter i håret. Och genom att då lägga torrschampo så typ stoppar man det lite. För att lägger man torrschampo när man har fett i håret, då blir det lite såhär, ja, halvdant. Nej men hörni, detta var allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den och fått med något tips eller något knep och sådär. Och i beskrivningen har jag länkat till alla produkter jag har pratat om i den här videon, så att det är lätt för er att hitta dem. Tryck tummen upp om ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera och klicka i klockan, så att ni får en notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!